Ja, det är ju en spännande affär. Det är då Axel Jonsson som efter 10 års ägande säljer sin huvudpost, 26% i Mekonomen. Aktien ser ut att öppna upp lite på den där affären, 5% ser det ut som den ska öppna på. Problemet här är ju vad de här nya ägarna, LKC, vill göra med bolaget. Man hade ju kanske helst sett att de hade köpt hela bolaget och lagt ett bud, för det är ett så pass stort bolag som de har haft råd med det. Men nu valde de ju bara att köpa Axel Jonssons 26% här. Och vad det gäller Axel Jonsson så är det en ganska väntad affär. Sen Mia Brunell tog vid som VD så är det väldigt mycket tydligt fokus på digitala verksamheter och e-handel och sånt där. Och då är inte riktigt Mekonomen där vad det gäller sin e-handelslösning. Så inte helt oväntat att de säljer. Och det har nog pågått ett tag här. De har inte tillsatt någon ny VD med Mekonomen och då kanske aldrig kommer bli någon ny VD här. Vi får väl se vem som kommer bestämma i bolaget framöver.